Här har jag två prover av Toptex Boat Cover. Den finns i grått och i blått. Detta är ju då våran revolutionerande presenning. Den är extremt enkel och lätt att hantera. Den gråa är lite tätare, väger lite mer än den blå. Den här släpper igenom luft, vilket gör att den blir tyst i vinden. Den blåser inte av båten, blåser inte sönder. Sen släpper den ju då igenom luft, vilket gör att all fukt på insidan torkar upp. Monterar den i 45 grader vinkel så rinner regnvattnet längs med sidorna ner av båten. Den finns som sagt i en mängd olika storlekar. På vår hemsida. Den är enkel, miljövänlig och fantastisk.